Super Real Darwin World. Ja. Men fast inom parenteset är att det är den som såldes i hela världen. Super Real Darwin World. Okay. Så rimligt. Yeah. Dataist igen, ja. Men de är inblandade mycket. Jag undrar om inte det... Blev inte de något känt företag sen? Var det inte något sånt vi läste om dem? De var ju kända. Ja, just det. De var ju kända. Detta är ju en åt gången. Ja, de har vi... Nej. Jag tror det var två. Ja, men det är en. Det gör inget. Sådana här gamla... Yeah. Gamla spel igen. Det där siktet innebär väl att antagligen kan du skjuta någonting på marken också då? Det var ett mycket udda designval på skeppet man är. Ja, jag vill inte säga vad det är. Jag vill. Ja, det var en bomb också. Ja, nej. Är inte han gammal, Jocke? Eller hon? Vad i? Vad är fan? Varför? Jag har aldrig sett den. Av en hel serie. Jag tyckte det var smäck. Jag gillar denna skulptär. Ja, jag gillar den här typen av shoot 'em up. Ja, alltså, har man lagt ner många, många timmar på. Vilket påminner mig att det här Battle Squad var fantastiskt. Ja, det. Men av dem vi spelat här så tycker jag Gyros. Gyros, vilken var det? Var det man kör och sidelade? Nej, så en galax. Ja, så var det. Ja. Ja, den har jag med mig att den var rolig. Lite obegripliga vapen i detta spel. Fan, det kommer. Det har jag aldrig sett innan. Nej, det man gick. Det är inte min starka sida, den här typen av spel. Jag tycker om dem, men... På 80-talet när vi hade Amiga och 64 så var vi rätt okej i dessa spel faktiskt. Vi kom ganska långt. Men det har hänt mycket sen dess. Yeah. Dels har vi blivit gamla. Kan vara det en grej än först och främst. Nej, jag tror... Precis som i allt annat så är det träning. Game over på mig, jag hade inte en chans. Men jag kunde inte vara inne i knapparna. Nej. Fast hade jag 57 000 och ett annat. Nej, det måste vara någon som har skrivit. Nej, det var det. Nej, det är high score ett par. Ja. Det är mycket konstigt var det. Det är ju inte direkt strömlinjeformat. Nej. Jag kommer ingen vart. Jag tror du vann här också. Va? Ja, vi får vänta här, säger jag. Kommer inte med på listan ens. Det är väl det kan vi kanske mycket väl göra. Nej. Superbrill Darwin. Ja, det var det. Det var jag antar väldigt... att med Darwin menar de att den utvecklas efterhand skeppet hon såg ut. Ah, det kan vara. Det kan det vara. Men ja, alltså. Här var ju inget nytänkande, det kan ju inte påstå. Men det är klart den är från 87, var det va? Ja, men det är underhållande, det är det faktiskt. Det är väldigt... Ja, det är det. Det är ett klassiskt shoot 'em up. Det skulle lika man kunna vara sanktion sett nerifrån då eller ja, det är en typ av spel som man inte görs längre, inte av de stora studierna, för man får gå in på independent. Ja, jag har någon independent som faktiskt är riktigt häftigt sånt här. Men det där, ja, jag tyckte om den, det kan jag säga.